stad. Staden är ganska liten och märkvärdig. Den ligger långt härifrån och det händer mycket där som inte händer någon annanstans. Där går det åsnor och elefanter och andra djur på gatorna. Här kommer några flera som betyder väldigt mycket för våran stad. Jag är över staten Bastia och en värdig man. För det ska man alltid vara om man kan. Och jag går omkring och passar på att alla har det bra. För det tycker jag att alla borde ha. För det tycker jag att alla borde ha. Jag har skrivit ihop en egen lag för denna staden bor. Och min mamma lilla dagens år. Man ska inte plåga andra, man ska alltid bjuda till. Men för övrigt kan man göra vad man vill. Men för övrigt kan man göra vad man vill. En annan viktig person i staden är Tobias. Han står i sitt torn och kikar ut och ser vad det blir för väder med sin kikare. Hej Tobias, vad blir det för väder idag? Det är soligt. I staden så finns det både bagare, handlare, slaktare, skomakare, barberare och ballongförsäljare. Första kamomillabullar. Ikona. Fiskokål. Koncept. Finkliga skor. Folket i Kamomillas stad, de hälsar vänligt på varandra och hjälps åt om det blir problem. Jag är morgonfri, jag är 45 år. Men vad har du önskat dig då? Det var det i ändan där uppe i skolan och inte sällskap. Skulle vara bra. I Kamomillas stad så finns det inga bilar, men en spårvagn. Den är inte så stor och den går inte så fort. Linje 1 heter den. Och den körs utav spårvagnskonduktör Eriksson. Hör i Kamomilla finns det alla väldigt gott. Här på sina bilar när det spåren har det fått. Vandringen ligger och genomför en kör. Och jag är ingen spårvagnskonduktör. Jag Kamomilla heter stad. Jag kör spårvagn hela dagen. I stora bron där den vägen. Som har den samma väg igen. Och staden börjar tillbaka som tillbaka. Man har inte finns på och fast och fart. Och så springer solen. Och nu har alla kommit på. Och nu så kan på spåren blå. Aldrig någon aning om spåren utan kvar. Alla passagerare får baka kvar. Spåren står ner som man lever i land. Som gärna vill alla i som hand. Det går så understigt på stan. För det som händer inte en gång. I stora bron där slutar den. Sen har vi samma väg igen. Och vad så får här i en kaka. Här till och det fria med tillbaka. Både för dem du vet och räkna dem var en grej. Och nu är spårens resans slut.
bygget så är det stor handel innan kvällen sänker sig och solen går ner och månen går upp. På ödeslätten, en bit utanför Kamomilla stad, där bor de 3 rövarna, Kasper, Jesper och Jonathan. Och om vi nu är riktigt tysta så kanske vi kan höra dem. Och där fick de sitta hela natten och tänka igenom vad de har gjort. Månen går ner
och solen går upp. På morgonen så gick Bastian och hans fru tillbaka till fängelset. Har ni tänkt över vad ni har gjort? Vi har ångrat oss. Vad tänker ni göra nu då istället för att röra? Jag är bra med ljus. Jag kan bli cirkusdirektör. Jag är bra med språket. Jag tror jag ska. Jag är bra på att äta bullar. Jag kan äta till svagar. Den var bra. På morgonen så var det stor uppståndelse. Solen sken och det var en stor dag i Kamomillas stad. För Tobias, han fyllde 75 år. Det var det fina. Jag har köpt en present som heter Totter. Det är en papegoja. En gubba. Nu ska vi sjunga. Och snart är det för
Ja.